Vi valde att vandra vidare. De skulle ha 160 kronor för en Aperol, de skulle ha 125 för en vanlig Tuborg. Det kändes lite starkt. Visst är kronan slagen, men... ja, jag är inte snål, men där går gränsen i alla fall. Man ska inte ge sig. Gick ner mot järnvägsstationen, hittade den stället som heter Café Stationsplatsen. Jag fick bara en Tuborg och en flaska vatten för precis halva priset mot torget. Det passar oss perfekt. Ska vi vandra vidare? Kanske mot hamnen och runda? Hur läget är? Vi får se. Häng med. Vi ska undersöka Hugos källare på vägen hem, tänkte vi. Oj, oj, oj. Ja, nu hamnar vi på Hugos på vägen hem. Vi bestämde oss redan för att vi går hem och äter. Och beställer någonting att äta. Leverans. Det är billigare. Det är dyrt som poker har. Men Hugos överraskade. Vi beställde en Balmers cider. Och en IPA. Ja, jag tror det var från amerikansk variant i alla fall. Och de hade ingen dansk öl alls på fat. De hade 40 stycken amerikanska, engelska och så vidare, men ingen dansk. Men det kostade faktiskt bara 100 spänn styck. Det är normala svenska priser. Så det är okej. Och det är verkligen ett häftigt ställe vi är på. Det ska ju morgonen, tänkte vi, och lyssna på lite blues. Dejligt. Yep. Sitta ner, öl. Skål. Ops, ops, ops. Här har vi järnvägen. Vi är på väg tillbaka. Vi går på toaletten och tisser. Men den handlar lite på vägen, tänkte vi. Var kommer det förbannade tåget än? Hörs ingenting, syns ingenting. Och där, Sleep Hotel. Oops, där kom tåget. Då tar vi och fäller upp bommen, tänkte jag. Var är knappen för det då? Det fixade sig. Så väntar man till det grönt. Väntar man till det grönt. Blir grönt. Ja, netto. Lite grann shopping. Lite grann frukostbröd tänkte jag köpa. Eventuellt middag för kunden. Eller inte. Vi får se om det blir leverans av mat. Eller ska jag göra någonting själv hemma. Vi får se. Beroende på vad de har här. Var sjuttsingen har de bröd här på det här stället? Vin och sprit och djupfrys och damstrumpor ser jag. Men bröd? Här står bageri. Då är det bra att titta. Här var ju brödet. Nu ser vi det. Jag har tänkt på något nybakat gott. Det kan ju totalt glömma. Vi får se om vi hittar något rågbröd eller någonting här kanske då. Ja, ja. Promenerar vi hemåt. Har vi campingen. Här har vi dagens shopping. Ett bröd med gulröd. Det är morot i alltså. Jajamän. Jag tänkte innan vi ringer och beställer någon mat för leverans. Ska kolla vad den lokala restaurangen har. Det är ingen restaurang. Det är någon korvalida. Men kanske de har något gott. Vi får väl se. Här har vi då stället. Det ligger exakt vid Köges utkant. Där är gränsen. Vi får se om de har. De har glass, men det vill vi inte äta middag. Vi får väl se vad de har för någonting här inne. Strandskorvens kiosk kan vara. Och hotdogs. Chili frankfurter. Och burgare.
De har sandwich. Jag ska se ett sandwich. 75. Nej, det var några hiskiga priser. Det är faktiskt en billigare att ha en pizza för leverans än att köpa en fläskesök här. Så det blir att ringa och beställa, eller rätt sagt, gå in på nätet, på den danska sidan för hemleverans. Då tar vi varsin pizza. Det är billigare att köpa en sandwich med fläskesök här. Sådan, tillbaka på campingen. Lekar lite barn. Det är helt plötsligt dejligt väder igen. Alltså. Solen skiner och det är riktigt skönt. Det skiftar alltså från 16-17 grader till 27-28. Mulet, kallt, sol, varmt. De blåser ut lite grann. Men vi njuter. Nu ska vi se om frun är här borta någonstans. Då. Ska gå in på nätet. Och beställa. Vi har hunger. Vi har käkat här så är det en macka var. Halv 10 om också. Några chips på det bara. Och missa inte nästa film. Bli prenumerant om du inte redan är det förstås. Tillbaka på campingen. Och vi tar en liten drink. Och jag har precis beställt pizza. För leverans. Gick på 220 danska. Två pizzor. Kommer en timme. Vi ser om det fungerar. Om levererar till platsen. Och gjort flera gånger i Tyskland. Och fungerat jättebra. Och nu ska vi kolla på getterna tänkte jag. Det är fem getter inne. Här då. Samma skägg som jag har. Det måste ha på min saknar. Kolla. Är de söta eller de söta? Är det sådana här till bajsjätter eller vad? Oj. Så stångas vi. Oj, oj, oj. Tuffa. Tuffa jätter. Härligt. Och barnen kan gina dessutom. Ge dem gräs. Mata dem. Har de otur kan de få tårn i rumpan. Får han där nu. Ja. Det är dejligt. Kolla, wow. Ja, det är en kamp inför barn i alla fall i det här verkligen. Oj, det fungerade. Leverans direkt till campingen. Och campingens personal stampade hit gåspizzan. Suveränt. Det var en ganska lille, men det såg gott ut med rucola på. Lite gott vin på det. Så vi får mat i oss i alla fall. Gott, gott. Och så var det någon sorts calzone-variant på det ska vi ha. Gott rött vin och lite mineralvatten. Det kan nog bli en ganska dejlig afton här. Ja, ja. Vad vill vi se i Danmark? På en pilenpäle. Ja, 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 ja.